Idag tjuvstartar ju fotbollsallsvenskan med matchen mellan Frölunda och IFK Norrköping. Bilder kommer för övrigt strax efter klockan 18. För många är ju den allsvenska fotbollsstarten lite speciell, lite extra festlig. Och inför årets upplaga så har Göran Zachrisson gjort följande, ska vi säga, personliga betraktelser. Det regnar på Copacabana, Heden. Denna unika träningsplats, ett kvarter från Kungsportsavenyn i Göteborg. Det är Hisings backa i träning. Alla i laget är från Latinamerika. Och de bor i Hisings backa. Och laget är nystartat. Och snart debuterar de i gärdsgårdsserien, division 9. Och de kommer att diskutera samma spörsmål som alla andra tusentals lag i gärdsgårdsserien i Sverige. Pengar. Spelare, sponsorer, skor, resor, mål och 4-4-2. Och vad ska de göra när den ordinarie målvakten inte får ledigt från jobbet? Hur säger man förresten kom igen på spanska? Och de märker inte ens att vädret kunde vara bättre här på stranden. Kan inte vara utan fotboll. Nej, man har hållit på med det så många år så det har blivit som ett gift. Och jag var ju borta här 2 år från fotbollen, men då märker man att det betyder mycket för en ändå. Man kan tycka det är en simpel sak, springa och jaga en boll för att sparka in den i en bur hos några motståndare då. Men det är livet för många. Det är en liten krydda kan man väl säga. Många har det som krydda att gå och titta på en fotbollsmatch på söndagarna då. Många har det som ett gift att träna, få träna ett lag och se hur man kan utveckla ett lag. Och vissa har det då när man är aktiv då får spela. Så det är en bra krydda. Det är självklart att publiken är den viktigaste. Därför att de begriper så mycket. Ja, det märkte jag de 2 åren jag var borta. Att man, då är man bäst när man sitter på läktaren. När man ser allting på ett fint perspektiv uppifrån. Så vet man hur snabbt det går där nere, men det accepterar man inte när man sitter på läktaren. Det där är märkligt. Samspel som det ändå ska vara mellan spelarna och publiken. Ja, det går så väldigt fort nere på plan och det finns så många då detaljer då som inte spelarna eller som publiken då vet. Man kan lura motståndare genom att öppna lite yta för dem och tro att det kan vi spela nu och sen precis när de ska slå bollen då stänger man till. Och då kan man sitta på läktaren, hur 17 kan han slå den bollen rakt på en. Men det är ju för att motståndarna har gjort en bra sak då. Och det är ju ändå fotbollen går ut på att man kan försöka lura varandra. Gibsons kulle. Här bodde James Gibson som ägde och drev Jonsereds textilfabrik. I Jonsered infördes fotbollen i Sverige av en skotte utan namn som arbetade på fabriken. Bollen är alltså, om uttrycket ursäktas, ovanligt rund i Jonsered. Härifrån kom bland andra Erik Börjesson. Han fick expresståget till Stockholm att stanna på banvallen för att han skulle hinna till landskamperna. Och det har inte hänt sedan dess. Torbjörn Nilsson är också Jonsereds pojk. Och nu är han spelande tränare för hemmalaget som ligger i division 1. Och därför duger inte den gamla läktaren längre. Det här med yttrarna då, de som har försvunnit. Skulle du vilja ha tillbaka yttrarna? Nej, jag tycker någonting när man spelar 4-4-2 som det heter då.
att man spelar på fyra på mittfältet och gör det att man får två yttrar. Eftersom spelarna är så löpstarka idag så de blir både backar och yttrar. Och står de yttrar som de gjorde förr då, då tycker jag att de stänger till ytan då. Någon annan spelare som kan springa in i den ytan när inte motståndarna är där. Så yttrar har vi ju, fast de utgångspunkten då är ju på ett annat ställe bara. Det är snarare så att det uppfattas som att spelet allt för ofta koncentreras kring ett litet område på mittfältet och sen mot mål, men inte vid sidan om. Och att, som någon uttryckte det mycket träffande, att man kan ju lika väl odla potatis längst upp i ytterkanterna, för det är ju ändå ingen som är där. Nej, det är sant. Det är sant. Och det är väl det som är problemet då i fotbollen då, att man försöker krympa ytorna för varandra och det blir mycket svårare att spela. Men det är ju det man vill, som har man inte bollen i egna laget, då vill man ju försöka ta den från motståndarna och då gör man ju det så svårt som möjligt för dem. Om man har kommit på det, att det är det bästa sättet genom att krympa ytorna för dem. Och krympa ytorna, det betyder att man drar upp backlinjen så högt så upp som möjligt, så nära motståndarna som möjligt, så att de får ingen yta att spela på. Så medicinen mot det tror jag, det är antingen ta bort en spelare i varje lag, men det är ju en revolutionerande sak, eller antingen då göra planerna större. Och det ser man ju, Barcelonas plan då är 110 gånger 70 meter. Då blir det väldigt stora ytor. Då räcker 11 spelare inte till då att försvara. Då, det tror jag skulle vara modellen då. Det sattes nytt fantastiskt publikrekord för idrott i Göteborgs derbyt igår. Hela 52 194 personer hade trängt ihop sig i nya Ullevi. Förr var fotbollen roligare. Men idag är den bättre. Jag talar alltså om spelet. Men fotboll är mycket mer än ett spel. Det är ett språk. Och i språket ingår kamratskapen, myterna, målen, minnena, stjärnorna. Vi har ett arv att förvalta. För fotbollen är en del av oss i Sverige. En drygt 100-årig historia. Vem var det som sa: lägg straffen du, du som tagit studenten. Kommer du ihåg det? Det är ju i grund och botten då åskådarna som betalar det här, som gör det möjligt att för alla klubbar att kunna åka på träningsläger och kunna träna lite tidigare och kunna få sina skor och kunna få sin utrustning. För 50 år sedan var ju det nästan omöjligt då. Så det gäller att inte bli för bortskämd då, utan man bör tänka då på laget eller på spelets bästa här. Så att vi försöker bibehålla då kvaliteten och att spela, eller att åskådare kommer på matcherna. För det kan ju bli här att en SM-final om en 20-30 år spelas inför 100 åskådare. Och det står en liten notis i tidningen om det bara. Tänka sig odla potatis på ytterkanterna på fotbollsplanerna. Mm.